Hej! Idag ska vi prata om en hemsk nyhet och en hemskt kontroversiell nyhet. I alla fall enligt vänstermedia. En svensk professor i Halmstad har gått ut och sagt att svarta, de är obegåvade och dumma. Åtminstone är det det vänstermedia säger. För vad är det som egentligen har hänt? Berätta Simon! Ja, nej, men det är ju att en professor alltså har blivit anmäld för att, av två elever, för att han ska sagt att svarta har lägre IQ och mindre arbetskapacitet då. Och eh, det var två elever som anmälde till högskolan och högskolan har i sin tur anmält det till ett kontrollorgan som har anmält honom för hets mot folkgrupp. Men ska man verkligen få säga såna här saker? Att svarta alla svarta är mindre intelligenta än vita. Eller är det det han menar? Nej, han menar ju inte att alla är mindre utan det är ju liksom, han har redovisat fakta som finns om IQ som är väl underbyggda, som finns inom forskning. Och på en högskola måste man ju kunna säga det som fakta och vetenskap visar, även om det är kontroversiellt. För vi vet ju att det finns många svarta människor som är väldigt begåvade, väldigt framgångsrika inom många områden i samhället. Men det han menar, vad är då det? Och det? Det, det är ju alltså på statistisk nivå att, att svarta har lägre IQ på statistisk nivå. Men ska verkligen en professor kunna säga en sån sak? Kan inte det bidra till att man skapar ett samhälle där ja, men folk ser ner på svarta, eller ser ner på gula eller vita, vem det nu än är som man säger är mindre smart, mindre vacker eller är sämre på något sätt? Nej, dels så är det ju en väldigt viktig fråga för yttrandefriheten att man inom forskning och utbildning ska kunna säga vad som helst. Det ska bara avgöras av vad som är sant och inte. Men sen vad gäller själva samhället så är det så att om man bygger sin bild av samhället på felaktiga fakta då kommer man ju att fatta felaktiga beslut. Man kanske tror att svarta är jättediskriminerade fast de inte är det till exempel. Det är en sån felaktig slutsats som kan dras om man har men vad, vad, vad säger det här om universitetsvärlden? Att en professor i, i ett ämne som berör sådana här saker inte kan säga saker som du då säger är fakta, som är, ja. Ja, vi vet att det är på det här sättet? Ja, nej men det, det är ju helt enkelt så att, eh, att det visar ju att forskningen blir allt ofriare. Att istället det istället är HR-avdelningar som, alltså sådana antidiskrimineringslagstiftning som styr snarare än att forskningens frihet, att det blir viktigare att säga det som är politiskt korrekt än det som är sant. Men hur tror du att det här kommer sluta? Kommer han hamna i fängelse eller vad kommer det hända? Jag tror inte det, för just den här frågan har prövats tidigare. Och det var då en tidigare SD-politiker, Bertil Malmberg, som sa i regionfullmäktige just det här om IQ och han friades faktiskt av högsta domstolen, så det finns ett klart och tydligt Eh, prejudikat att man kan säga det här om man säger det på, på ett sakligt och korrekt sätt. Mm, inte dömande alls utan att man säger utifrån vetenskapen och eh, från fakta, ett faktaperspektiv. Mm. Mm. Eh, är det här bra eller är det dåligt att den här frågan kommer upp till ytan? För vem som helst kan ju märka att just det här som berör ras det är väldigt mycket tabu. Det är kopplat till nazism, det är ko ko kopplat till totalitära läror. Är det bra eller dåligt att det här kommer upp, eller kan det bli fel på något sätt? Aj, aj, jag tycker det är bra, dels att en professor vågar vara så här modig att han, att han liksom vågar vara en forskare på riktigt och inte böjer sig för det här politiskt korrekta, för han har ju inte bett om ursäkt heller för någonting han har gjort hittills. Och dessutom är det ju bra, tycker jag, att den här diskussionen kommer upp den här vetenskapliga diskussionen, men också att det kommer en diskussion om högskoleväsendet. Det här visar ju verkligen hur det ser ut. För att man ska kunna göra motstånd mot det här så måste man ju veta hur det ser ut faktiskt i högskolan. Men, men, men finns det inte ändå en risk att när man påpekar skillnaden mellan olika raser eller vad man nu ska kalla det för, olika folk, att man på något sätt riskerar att på något sätt vara nedvärderande mot olika folk? Ja, fast samtidigt finns det ju en risk om man säger att att, eh, om man inte påpekar de här sakerna så finns det väl en risk att att man till exempel eh, att det leder till antisvenska stämningar, till antieuropeiska stämningar, för då kanske man säger så här ja, men varför är de svarta inte lika framgångsrika då? då, då innebär det innebär att de vita har förstört för dem att, på grund av deras kolonialism eller att de diskriminerar dem och så vidare. Så att, så att om man inte tar upp de här sakerna så riskerar det också att leda till antisvenska och antieuropeiska. En avslutande fråga. Det finns ju väldigt många kontroversiella frågor idag som vi inte kan prata om, i åtminstone inte etablerad media. Det är väldigt mycket tabu, det är lite som att gå i minerad terräng. Hur kan vi journalister och hur kan samhället bidra till att vi i större utsträckning vågar diskutera kontroversiella ämnen? Nej, men det är att man helt enkelt vågar, att man tar upp hela tiden sådana här ämnen, att man inte böjer sig för vad som är politiskt korrekt, utan att hela tiden ska sanningen vara det. Utan man ska svara på sakliga invändningar, man ska aldrig liksom avfärda kritik eller så där, men alltså man ska svara på sakliga invändningar och man ska sakligt lägga fram det som man tror är sant. Avslutningsvis skulle jag vilja säga en sak till er lyssnare, någonting viktigt. Känner ni någon, eller är det kanske du som lyssnar på eller tittar på det här programmet idag, som känner att du vill debattera i det här ämnet? Du kanske tycker att det existerar inga och inga olika folk, inga olika raser. Det finns inga skillnader, varken begåvningsmässigt eller på andra sätt. Kom gärna med och, och här på Frihetsnytt! Kontakta oss och var med i en diskussion med en person som hävdar motsatsen. På det sättet kan vi komma närmare sanningen och alla åsikter kan bli hörda. Så du är välkommen och hör av dig till Frihetsnytt så kan vi ta en diskussion om den saken. Med det sagt, tack så mycket Simon för att du var med idag och tack till er lyssnare för att ni tittade på oss idag. Talk to Thanks.